Hej, välkommen till Sverige, Jonas Ekeberg. Du var först ut på samtidskonstdagarna. Vem är du och vad har du pratat om? Jag är tidigare redaktör av Kunstkritik. Jag slutade för 2 veckor sedan för att göra färdigt ett stort forskningsarbete om den nordiska kunstoffentlighetens växt och fall de sista 200 åren. Så jag har tagit ut ett litet element av det och fokuserat speciellt på new institutionalism, ett begrepp som dök upp för 10 år sedan för att snacka om experimentella radikala kunstinstitutioner. Nu har kunstvärlden i likhet med andra delar av vårt samfund tagit en vändning. Någon kallar det för nyliberalism, någon kallar det för new public management. Kunstinstitutionen är kanske mer kontrollerad idag än den var för bara 10-15 år sedan. Och det var det tema som jag diskuterade idag. Vad gör vi med detta? Hur kan vi reetablera kunsten och kunstinstitutionerna som en offentlighet i den mening att det inte är staten som bestämmer hur kunstinstitutionerna ska agera, men de är på tross av sin offentliga finansiering fria till att agera politiskt och estetiskt i det offentliga rum. Ja. Och hur ska konstinstitutionerna kunna bli friare? Kan de det och hur ska de göra? Ja, de ska först och främst acceptera att det är en ny situation. Och inse att vi kommer inte tillbaka till 50-60-talet när en museumsdirektör han hade fått jobben så ville han sitta i 30 år och kunna göra mer eller mindre vad han ville så länge han var vän med de riktiga politikerna och uppträtt i de riktiga offentliga sammanhangen. Nej, det är ett strängare regim, det är starkare kontroll med offentliga medel, det är större krav till av vad man ska leverera och måla. Och med det som utgångspunkt så är vi nödt till att försöka och skapa frihetliga rum och faktiskt ta fatt i det elementet som fortsatt finns i de flesta kunstinstitutioner, nemlig at de også skal ha en offentlig og kritisk funktion. Men noen ganger så tror jeg vi lar den instrumentelle siden få lov til å overta litt, og så blir vi litt redde. Men jeg tror at myndighetene og politikerne forstår det, og forstår verdien av at vi er fri og agerer politisk. Vad tycker du som redaktör på Konstkritik? Vad görs den mest spännande och bästa samtidskonsten just nu i Norden? Ja, det var ett gott spørsmål. Det finns ju alltid flera sidor av det spørsmålet, men vi har publicerat en artikel nå i maj av en dansk kunstner som var professor i Oslo som han kallade för tillfälle Oslo. Hvor han skrev at Oslos kunstscene har vært fantastisk vital de siste 5-10 årene. Så jeg får i, hva heter det? Nå glemte jeg det ordet. Så nå må du ta et klipp likevel. Ok, men ikke entusiasmens navn, men i, hva er det heter når man er entusiastisk på vegne av sitt eget hjemsted? Det ordet bare forsvant ut av hodet mitt. Når man er I patriotismens navn. Så jeg får i patriotismens navn si at Oslo er det mest vitale stedet i nordisk kunstliv akkurat nå. Okej, vad gör du nu de sista? Stannar du kvar på samtidskonstdagarna och vad tänkte du säga i Göteborg? Jag ska absolut vara här I vart fall en dag till, men imorgon eftermiddag så måste jag ta mig fri från workshopsen och gå och se biennalen här I Göteborg för den är väldigt viktig, så det gläder jag mig till. Okej. Tack så mycket. Tack Jonas. Tack så. Yes. Thank you.